Hejsan! Välkomna till nyheter på lätt svenska. Här kan ni träna på er hörförståelse med hjälp av nyheter upplästa med tydlig och långsam röst. Dessutom har ni bilder som hjälper er att förstå nyheternas innehåll. Glöm inte att sätta på undertexter på svenska eller på ditt hemspråk. Vi börjar med en väldigt positiv nyhet som rör alla som arbetar. Och det är att vi kommer få sänkt skatt på arbete. Nästa år kommer både de som arbetar och pensionärer att få sänkt skatt. Sänkt skatt enligt regeringen. För de som jobbar innebär det att de får behålla cirka 2600 kronor mer per år. Pensionärer kommer att få behålla cirka 1400 kronor mer per år. När regeringen sänker skatten minskar statens intäkter. Alltså intäkt, det betyder pengar in. Utgift, det är kostnader som man betalar ut. Pengar ut. Och därmed de pengarna minskar då som kan användas till olika ändamål som sjukvård, skola och våra vägar till exempel. Den 19 september presenteras hela budgeten. Det är regeringens plan för hur Sveriges pengar ska användas nästa år. Regeringen har skapat budgeten i samarbete med Sverigedemokraterna. Jobbar ni eller studerar ni? Skriv gärna i kommentatorsfältet. Vi går vidare till den andra nyheten. Elev skjuten på skola. På onsdag morgon sköt en elev en annan elev på en skola i Trångsund, Huddinge kommun, nära Stockholm. Skjutningen ägde rum inne i skolbyggnaden och inga andra elever ska ha varit i närheten enligt polisen. Det var skolsköterskan som larmade polisen och den skadade eleven fick snabbt föras till sjukhus med ambulans. Eleven uppges vara allvarligt skadad, men om ni lyssnar på hela nyheten så har jag också en uppdaterad nyhet om situationen för den här eleven. Polisen har gripit en annan elev som nu misstänks för försök till mord. Vapnet som användes har tagit i beslag, men polisen har inte kommenterat vilken typ av vapen det rör sig om. På torsdagen kommer extra personal att finnas på skolan för att stötta elever och erbjuda samtal kring det som har hänt. Många elever valde att gå hem efter skjutningen. Skolans rektor Kai Majuri beskriver händelsen som fruktansvärd och säger att det rör sig om ett bråk mellan två högstadieelever som slutade mycket allvarligt. Men skjuten elev mår bättre. Här är en uppdaterad information. Eleven som blev skjuten på skolan i Trångsund är nu på bättringsvägen. Rektorn meddelar att eleven har genomgått en operation som har gått bra, enligt ett uttalande till P4 Stockholm. Polisen har gripit en pojke efter skjutningen och han hålls nu i förvar, misstänkt för mordförsök. Båda pojkarna går på högstadiet. Inom några dagar kommer det beslutas om den gripna pojken ska fortsätta hållas i förvar medan polisen utreder vidare.
Statsminister Ulf Kristersson kommenterade händelsen och påpekade att skjutningar på skolor är mycket ovanligt i Sverige, men att det nyligen blivit allt vanligare att unga människor är beredda att begå allvarliga brott. Han kallade utvecklingen mycket oroande. Dagens sista nyhet handlar om att Afrika kan få stora problem. Afrika är ju inget land utan det är en världsdel som har många olika länder. Ungefär 118 miljoner människor i Afrika kommer att få det svårt de kommande åren på grund av klimatförändringar, enligt en ny undersökning om hur situationen kan utvecklas fram till år 2030. De ökade utsläppen från människans aktiviteter gör att klimatet förändras snabbare. Detta leder till att extremväder, till exempel som torka, översvämningar och långvarig värme, blir allt vanligare. Afrika kommer att drabbas extra hårt av dessa förändringar enligt en rapport från världens meteorologiska organisation. Experter rekommenderar att afrikanska länder satsar på att bygga vägar och system som kan varna för oväder och extrema väderförhållanden. De senaste dagarna har det kommit flera rapporter om värmerekord runt om i världen. Och forskare förutspår att år 2024 kan bli det varmaste året som någonsin har uppmätts. Tack så mycket för att ni lyssnade på dagens nyheter. Vi ses i nästa sändning. Hej!